Jaha, du har tagit med lite donuts. Mm. Vilken ska du ha? Ja, jag gillar den här. Black, den här har black jag or längtat efter white? hela veckan. Ooh, är det så? Jag vet inte varför. Jag gillar dem så mycket. Ja. Choklad, du vet. Men det här är också choklad. Mer choklad. Okej. Ja. Okej. Ja, det är väl nice. Ja, men då Frans. firar vi med en donut då. Vad firar vi då? Oklart, vi måste komma på det. Jo! Vi har ju ett pilotavsnitt. Just det! Just det. Ja, vår podd! Ja, podden här. Ja. Ska vi dra igång? Det gör vi. Vi gör det. Ja. Det här är alltså första avsnittet Yes. av podden Berätta. Möten över kulturgränser. Ja, visst är det fint va? Ja, det är mycket fint. Det är mycket fint. Ja. Det ska bli lite spännande. Vi ska ju få träffa lite olika. Lite nysvenskar. Ja, precis. Lite gammelsvenskar eller svenskar eller vad vi nu ska kalla dem. Jag vet inte. Oklart. Folk som bor i Sverige och ganska länge och pratar svenska. Kanske. Exakt, de ska vi träffa. Och vi ska prata om möten över kulturgränser. Ja. Det är det vi gör nu faktiskt. Om du tänker lite på det, Magdalena. Berätta. I see what you did there. I like it. I mean, för jag är född och uppvuxen i Barbados. Ja. Och du var född och uppvuxen i... Sverige. Ja, precis. Ja. Så det är ingen kulturell gräns, ett hav faktiskt. Men du förstår tankarna där. Det är att sitta och lyssna till folk från olika bakgrund diskutera livet, hur det är att leva mångkulturellt eller crosskulturellt, eller vad säger man, tvärkulturellt. Ja, korrekt. Ja. Och leva sådär. Och för de som har kommit till Sverige, att få berätta lite om processen, varför de har kommit hit. Det är många intressanta berättelser, vet jag. Och processen att komma in i svensk kulturen. För det kan vara väldigt svårt att byta land. Ja, några kanske flyttat hit på grund av krig och sånt. Men det är inte bara det. Det är det här med att ta sig in i en hel ny kultur. Och lära sig språket, lära sig hur folk agerar sig och jobba med det i sig själv också. För man reagerar jättemycket när folk inte gör som de ska. Typ, de fikar inte som man ska. Eller de fikar inte alls. Ja, precis det jag tänkte säga. Det är ett väldigt stort problem. Ja, jag känner det. det är något bra som vi har tagit med från svensk kultur. Det är fikakulturen. Ja. Mycket bra, den ska exporteras. Ja, Swedish fika. Ja. Finns en sång på det. Jag har hört den. Ja, den är fin alltså. Den är väldigt bra. Nej, men det är ju precis det podden ska handla om. Ja, precis. Och det kommer ju utspela sig lite grann så att det händer i Sverige. Svenskar som är födda och uppvuxna i Sverige. Precis. Och nysvenskar som har kommit till Sverige. Precis. Antingen när de var små, väldigt små, eller kommit till lite äldre åldrar. Precis. Det skulle bli väldigt spännande. Jag ser fram emot det här. Ja, jag med faktiskt. Vi kommer inte berätta just nu vilka människor vi kommer att träffa. Nej. Inte specifikt. Nej, det måste vara lite cliffhanger. Ja, alltid. Alltid. Men det kommer att bli väldigt intressanta människor. Och inte bara folk som har flyttat hit, men svenskar som har valt på något sätt att, vad säger man, engagera sig med invandrare. Just det. Antingen lever bland dem eller jobbar med dem eller kanske själv har bott utomlands och sånt. Just det. Så, men du faktiskt har bott lite inte bara i Sverige. Nej, faktum är att vi träffades ju faktiskt i ett annat land. Ja, precis. På tal om andra länder och kulturgränser och grejer. Ett tredje land, inte mitt land, inte ditt land. Ja. Exakt. Vi träffades ju i Sydafrika. Ja. För en massa år sedan. Ja, det känns så va? Ja, det är faktiskt många år sedan. Det behöver vi inte gå in på. För det avslöjar ju lite hur gamla vi är. Det blir lite jobbigt. Men för ett gäng år sedan så träffades vi i Sydafrika. Ja. Och det var ju faktiskt min första riktiga tvärkulturella upplevelse. Men hur var det för dig då? Jo, men... Kan inte du berätta? Bra där. Jo, men jag tyckte att det var väldigt spännande. Ja. Det var ju hela anledningen till att jag åkte till Sydafrika först. Ja. Vi träffades ju där, vi jobbade ju båda som volontärer.
Så att, och du var faktiskt min teamledare. Ja. Ja, it was a tough time. Det var väldigt intressant. Nej, men så var det ju faktiskt. Och du hade ju bott i Sydafrika i ett par år, tror jag, va? Innan det. Vad var det? Det var typ nästan 2 år när du flyttade dit. Just det, Ja. precis. Och jag var där ett år totalt. Ja. Och så gjorde vi en massa olika saker med kyrkor i landet och ute i byar och i städer och lite sådär. Precis. Ja, men det där gav ju väldigt mycket mer smak för min del. Jag minns att jag tyckte att det var ganska jobbigt delvis under det året. Ja. Men när jag tänker tillbaka nu så är ju det är ju guldkorn. Du har ändrat lite på perspektivet då? Ja, absolut. Verkligen. Ja. Så det är lite därför jag tycker det är väldigt spännande också att få vara med och lyssna på de berättelser som vi kommer få höra i den här podden. Sen efter den, Sydafrika, så har du har ju bott i Sverige en massa år efter det. Jag har bott på lite andra ställen också. USA en kortis, Egypten ett tag, i Förenade Arabemiraten. Flyttat runt lite grann så. Så att det ska bli väldigt spännande. Av ren själviska motiv känner jag att den här podden ska bli väldigt intressant. Man kan inte säga det själviskt. Det är typ att man är nyfiken. Bra där. Ja. Men du, det här är ju egentligen inte roligt. För att det är egentligen du som är initiativtagaren till den här podden. Ja. Så att hur jag hamnade in i det här, det är ju bara rent bananskal. Och för att vi råkar känna varandra. Och för att jag tycker att det är väldigt roligt. Ja, precis. Dels för att jag kommer ihåg, du har ofta sagt, jag tycker det är så skönt att lyssna till andras berättelser. Och du har dina skills med kommunikation. Och jag tänkte, men vem ska man fråga bli? Just det, Magdalena. Jag tror hon ska passa bra där. Ja. Ja, men det ska bli väldigt roligt. Men kan inte du berätta lite grann? Jag ska berätta för dig. Nej, men jag tänker att du kan berätta lite grann, bara bakgrunden till varför en podd om kulturella saker och ting. Ja. Vad ska det vara bra för? Jag kanske ska säga först att podden är en del av ett projekt. Just det, mycket bra. Och så andra delen är studiecirklar som kommer att ske i höst. Tillsammans med studieförbundet Bilda. Och podden, varför podd? Okej, så typ slutet på 2021. Du vet, jag var lite utbränd. Som nästan alla var, eller många var efter pandemin. Oh no! Och jag kände att jag verkligen behövde ta en paus på många saker. Så att jag kunde bearbeta saker. Och under den tiden, jag tänkte jobba lite på andra grejer och sånt. Men det var inte riktigt så. Så jag fick massa tid att fundera och bearbeta saker. Och någon gång där började jag tänka på saker som har hänt under flera år. Så inte bara under pandemin, men sen jag har kommit till Sverige. Även innan dess, men de här med Sverige. Och så jag kom för vissa saker och jag började känna något. Jag vet inte hur man kan beskriva det. Jag började bli lite sur på svenskarna. Faktiskt. Okej. Vissa saker som har hänt. Hur länge har du bott i Sverige nu? Jag trodde att vi skulle inte avslöja hur gamla vi är. Men jag kan säga att jag har varit här sedan 2011. Jag kom hit på april, 30 april, så jag fyllde år med kungen. Sweet! Vi är typ så här, du vet. Flaggdag, mycket bra, trevligt. Och sen, så det är typ, vad är det mer nu? Det är 11 år, 12 år nästan. 12 år här. Så jag har tänkt på vissa saker som har hänt. Och du vet, det är inte alltid trevligt när man flyttar till ett annat land. Det är inte så att folk alltid bemöter man på ett trevligt sätt. Och jag började bli lite arg. Känslor som jag kanske inte hade tid att hantera just då. Eller tolka just då. Man måste bara köra ibland för att ta sig igenom livet. Och någon gång, det var inte typ ett halvår eller någonting. Men när jag började tänka, men det här är svenskar. Jag förstår inte. Sen kom tanken, men du vet att det här är inte sant. För att du känner många svenskar. Vad var det du tänkte om svenskar då? Man kanske kan inte berätta allt på en podd, men... Jo, det blir roligt. Det blir kul.
Bring it on! Ja, men de är lite dumma, de gör många fördomar och sånt. Och varför gör de så här? Det är för att den personen sa så här för att de är så här. Ja, du vet, dumma saker som kommer till tankarna när man börjar gå in i någon, kan man säga slump kanske? Är det rätt ord? Man går ner lite i spiral i tankarna. Ja. Det blir värre och värre. Ja, han sa det här, han menade det här. Man har ingen aning om vad personen verkligen menade, men man börjar gå ner och ner. Och det är lätt att man kan komma till någon slutsats att de här är inte bra personer, inte bra människor. Men det kan vara hjärnan som berättade för mig, du vet, det är inte sant. För du känner många. Du är gift med en svensk man. Så det är bättre att man inte blir bitter med en svensk familj och sånt. Ja, men nej, det är sant. De är bara människor som alla andra i världen. Att ha fördomar är väldigt mänskligt. Det är inte en svensk grej. Och som invandrare i svensk kultur eller i Sverige ska jag inte tänka att svenskar är dåliga människor för att ibland se de saker som jag tycker är dumma. Och sen tänkte jag på att det är kanske några svenskar som tycker att invandrare är dumma. Sen tänkte jag, men hur många av dem känner invandrare? Eller verkligen känner. Inte har sett någon där ute eller har hört någonting. För det är problemet också att det sprids massa fördomar. Och om du inte känner några och har ingenting som kan motsvara den, så kommer du tro att det är sant. Speciellt om det är någon som du känner och litar på som berättar det för dig. Just det. För vi som människor, det här med belonging, hur säger man det? Att man tillhör. Tillhörande. Det är väldigt starkt för oss. Och vi oftast litar på dem som är i samma grupp som oss. Jag tänker, men vad kan man göra för att motverka de här fördomarna? Helt plötsligt kom tanken, en podcast. För att jag har så många upplevelser och så mycket erfarenhet med det. Ja. Då började processen och det kommit lite längre. Och under tiden så sa någon till mig, men det kanske är ett integrationsprojekt. Och efter ett tag så tänkte jag kanske ska säga mer kulturell intelligens istället för integration. För oftast när folk pratar om integration eller hör integration så tänker de att folk ska komma till landet, typ Sverige, lära sig språket, hitta ett jobb, komma in i vår kultur. Det gör det bara så i USA, så det är inte svenskt. Och det är inte det som integration verkligen handlar om. Det handlar om att typ båda delar för att bli en ny grej kommer förändras lite. Förhoppningsvis få den bästa av båda kulturer. Förhoppningsvis. Så jag sa, men det här är inte Star Trek. Sverige är inte The Borg. Typ. Det är en assimilation som ska hända där. Man ska blandas. Men då behöver både invandrare och svenskar bygga upp sina kulturell intelligensförmåga. Och det är därför vi också har lagt till studiecirklarna till poddidén. Just det. Och det där med kulturell intelligens pratar man ju ofta, på engelska så pratar man om CQ. Precis, cultural intelligence, ja. Ja, precis. Kan inte du bara kort, studiecirkeln ska ju handla mer om det här och vi kommer nämna det här lite grann i poddarna, eller poddavsnitten också framöver. Men kan inte du bara jättekort berätta, vad är kulturell intelligens? Vad är det du tycker att vi behöver bli bättre på? Ja, kulturell intelligens, det handlar om att den här förmågan att kunna hantera olika mångkulturella möten och jobba mångkulturellt. Så att ibland när man pratar om att lära sig om kultur, det är någon som kanske, i detta land så gör folk så här och de gör så här. Det handlar mer om, när man ska möta en ny kultur, vad behöver man för att bemöta det på ett bra sätt och kunna bli bättre efter det också. Så ge lite verktyg är tanken då? Precis. Ja, för att förklara, det är inte min grej. Det är någonting som folk som tycker om att undersöka och göra sådana research och sånt har gjort i flera år. Och de har kommit till den här cultural intelligence.
kulturell intelligens. Och de har 4, vad säger man? Nu har jag tappat ordet på engelska också. Kompetenser. Just det. Så CQ, drive, hur ska man översätta det? Ja, motivation. Motivation, precis. Ja. CQ, knowledge eller kunskap. Ja. CQ, strategi. Och CQ, action. Hanteringar eller... Ja, handlande. Ja, precis. Ja. Just det. Och att podden på något sätt är en del av den CQ Drive motivation-grejen. Så att folk ska orka eller tycka det här är intressant med nya kultur. Ja, just det. För de där 4 bygger på varandra sen. Va? Visst är det så? Man har först en motivation till att lära sig om någonting. Ja. Sen får du kunskap om det. Ja. Och sen kan du få hjälp då att utarbeta en strategi. Hur ska jag hantera liknande situationer? Ja. Och sen kommer sista då att helt enkelt agera på något vis. Ja, just det. Och vi kommer ju återkomma till de här 4 kompetenser eller ibland känns det nästan som 4 olika steg. För de bygger ju på varandra fast man hoppar mellan dem också. Ja, precis. Men de som utforskar sådana, på engelska så säger de 4 competencies. Ja. Så det är därför jag använder kompetenser. Ja. Helt rätt. Och vill man veta mer om det här då kan man ju googla på det också. Ja, precis. Och det är ju helt enkelt, om man googlar på de 2 bokstäverna bara C och Q. Så har du CQ på engelska. Ja. Så kommer du att få upp en massa information om den där. Ja. Men det där jag tyckte jag skulle vilja komma tillbaka till bakgrunden till den här podden. För du nämnde lite grann att det började i en egen, att du insåg själv i någon slags personligt uppvaknande, låter kanske lite, lite väl dramatiskt, men något åt det hållet. Men jag tänker så här också, om vi tittar på Sverige. Vi är ju någonstans 10 miljoner invånare, ish. Lite drygt nu för tiden sägs det. Och jag vet ju att SCB tar ju fram statistik varje år. Ja. De är ju lite av experter på det kan man säga. År 2021 då bodde det 2 miljoner utrikesfödda människor i Sverige som var folkbokförda här. 2 miljoner av 10 miljoner. Det är ganska mycket folk. Ja, typ. Och utöver det, då ingår ju inte asylsökande. Precis det. Så det är flera. Ja. Och det ingår inte heller... Typ studenter som är här mindre än 1 år. Just det. För de kan inte bli folkbokförda. Just det, så egentligen så finns det ännu fler som har en annan kultur. Och då ska man inte heller glömma de barnen till utrikesfödda som kanske är födda i Sverige. Ja. Men de har ju faktiskt flera kulturer med sig. Hemifrån de har den svenska kulturen. Men kanske både 1 och 2 kulturer extra. Ja. Så om man tänker det så är det ju ganska många procent i Sverige som faktiskt har den där möte över kulturgränser varje dag. Ja, det kan man göra. Och det kan vara att man möter någon man inte behöver prata med dem. Eller man ser någon på samma buss till exempel. Men man behöver inte ha något samtal med dem. Behöver inte lära känna dem. Men du vet, det är inte så ovanligt att man ska sitta och titta på en annan person och tänka, men varför gör han så här? Vet han inte hur man gör? Och det är väldigt lätt att vi kommer till slutsatsen att den här är en dålig person. Just det. Ja, fast ibland kan man också göra det utan att de gör något. Typ, vi går in mer i detaljer i studiecirklarna, men det här med kultur, det är så djupt i oss att vi oftast inte vet att det är en grej, att det är en del av kultur. Man kan ta det för en sanning, men det är faktiskt en kulturgrej. Just det, för att det är så jag har vuxit upp, det är så jag har sett saker och ting hända. Och när någon då plötsligt kommer och gör saker som jag inte är van, eller som jag tycker är rätt. Precis. Då, men man reagerar ju, så är det ju. Och jag vet ju att, du nämnde ju tidigare att du kommer från Barbados. Precis. Och har inte svenska som modersmål. Nej. Nu är din svenska väldigt bra idag, men du har... idag som i det stora perspektivet. Efter flera år. Idag. Jämfört med lite när du kom till Sverige.
Och det där var ju lite roligt, jag minns ju när vi träffades i Sydafrika och du sa att du kom från Barbados. Som svensk då så är Barbados, det enda jag kunde tänka på var dansbandet Barbados. Ja. Det är ju ett bortglömt band nu och det kanske är både på gott och ont. Men, och jag vet att jag försökte förklara det där för dig någon gång. Och försökte säga så här, ja, men det är dansband. Och genren dansband på svenska är ju något helt annat än engelskans danceband som jag försökte slänga mig med. Ja, precis. Lite annorlunda, inte exakt samma typ av musik. Nej, inte riktigt. Och jag vet att jag visade till slut någon gång på YouTube en film med svenska dansbandet Barbados. Ja. Och du var lite chockad. Ja, det var inte riktigt det jag förväntade kan jag säga. Nej. Ja. Men det var ju min koppling till Barbados. Och om jag ska vara helt ärlig så hade jag knappt koll på att det var ett land. Och jag hade inte koll på vart det låg. Men eftersom jag är svensk då så vill man ju inte avslöja att jag inte visste det. Aha, okej. Så att jag vet inte hur jag lyckades ta reda på vart Barbados låg. Jag googlade väl kanske eller något. Ja, kanske du googlar mycket. Det är sant, jag har googlat mycket i mina dagar. Det är väldigt sant. Ja. Men hur som helst, Barbados och dansband i all ära. Men du är uppvuxen i Barbados och kom till Sverige 2011. Kan inte du berätta lite kort, för du har ju gjort en resa in i svensk kultur. Och är nu gift med en svensk. Ja, precis. Och är svensk medborgare. Sen i oktober 2022. Ja. Grattis. Tack så mycket. Eller jag vet inte om det är grattis. Ja, men det är det. Jag tänker att det är grattis. Ja, det är det. Ja, grattis. Tack så mycket. Ja, trevligt. Men kan inte du berätta lite grann hur liksom... jag vet att det är 12 år. Hur ska du sammanfatta 12 år? Lycka till. I 2 ord? Nej. Nej. Men berätta lite grann. Hur var det att lära sig språket till exempel? Oj. Och varför lärde du dig språk? Du har ju engelska som modersmål. Precis, ja. Din engelska är perfekt. Ibland. Ibland. Svenskar pratar engelska. Ja. Du skulle ju kunna kört på engelska. Ja, men jag faktiskt kommer ihåg att innan jag flyttade hit att vi pratade om någonting och du sa folk pratade, men om du vill att någon verkligen förstår, det kan vara bra om du kan säga det på det eget språk, på svenska. Jag kommer ihåg det, jag tänkte på det också. När jag kom hit också, det var det att jag vet inte om det var bra eller dåligt, men ibland så det du måste lära dig språket. Ibland så men känns det som att folk sa det utan att förstå vad det betyder att lära sig ett språk. Vad det tar för att man ska göra det. Jag minns att du var väldigt frustrerad. Du hade ofta en tid på kvällen där din svenska tog slut. Ja, och tiden var inte till klockan 12, det är oftast klockan 8 eller något sånt. Ja, men det är sant. Jag minns att du ofta sa då att nej, men nu, om vi ska umgås ikväll, då vill jag inte prata ett ord svenska. Ja, för min hjärna tål inte det. Och det här var så frustrerande ibland. Ibland var det så att jag kunde inte prata engelska. Jag satt och lyssnade med människor som pratade och det kändes som att min hjärna hade hamnat mellan svenska och engelska. Och jag lyssnar och jag typ förstår dem, men att försöka se någonting, det var typ inga ord kom. Jag kunde inte samla ihop ord för att förklara vad jag vill säga. Och det var väldigt frustrerande. För jag verkligen försökte. Det är jättebra att man har tillgång till SFI. Och jag tog mig igenom det ganska snabbt. För att jag började med C istället för A. Det var bara 2 delar jag behövde göra. Och man kan lära sig någonting i ett klassrum. Och göra bra betyg på provet. Men det inte betyder att man har verkligen tagit in i sig den grejen, språket. Just det. För jag kan säga, okej, om du ser ordet på engelska så kan jag översätta det till svenska. Men att jag måste förklara mig själv på svenska. Att tänka på svenska, det kan ta tid. Vilket språk som helst kan det ta tid för en människa. Speciellt för en vuxen människa. Barn, de bryr sig inte. De säger vad de vill. Liten barn.
när de pratar, ofta så ser de har fel grammatik och sånt, men de bryr sig inte. De lär sig nya ord, de använder det hela tiden, inget problem. Vuxna, vi har ett problem där, lite med stolthet att göra, att vi vill kunna förklara vad vi vill säga. Vi vill göra det rätt. Vi vill göra så att andra förstår oss och vi förstår dem. Och ibland så vågar man inte göra saker, typ prata med andra. Jag försökte våga och ta chansen att jag säger det fel. Men det finns vissa ämnen som man, eller tider, gånger som man vill, eller kontexter, då vill man bli förstådd på rätt sätt. Ja. Så oftast bytte jag tillbaka till engelska för att jag visste vad jag sa. Och visste att jag sa rätt. Om jag kunde, du var med den här gången. Kommer du ihåg någon gång vi satt och vi skulle gå på någon gudstjänst eller någonting. Och det var en hel grupp människor. Jag tänkte till mig här, okej, hur ser man hej igen? Det är hej och hejdå. Vilket är det? Okej, satt ner. Hejdå! Nej, det var fel. Som hälsningsfras. Bra start på den konversationen. Jag visste vad det var, med min hjärna bara så ta det här. Hejdå funkar bra. Och sådana grejer händer. Men det kan hända när det ska inte göra det. Man kan bli lite, man kan göra folk lite besvikna ibland. Och själv bli besviken, ursäkta mig. För att man har sagt fel eller någon har missförstått och blivit arg. Och så ibland var det väldigt tufft. Det där med språket. Kan du komma ihåg någon specifik, bara kort så, någon specifik händelse när du blev väldigt modfälld, alltså engelskans discouraged, av att lära dig svenska? Och sen tvärt emot, någonting där du blev, vad öppnat, det där gav mig en riktig skjuts. Jag försöker komma ihåg någonting specifikt, men jag kommer inte riktigt på något just nu, men jag har en känsla att det var någon gång att jag var det svenska eller engelska nu? Nej, för ibland har det hänt på engelska. Jag har sagt någonting och andra som pratar engelska har missförstått det för att de använder engelska på ett annat sätt än och just det, de har inte engelska som modersmål. Precis, så de har missuppfattat och blivit arg. Och sen tänker jag, men vad jag har gjort något fel. Ja, just det. Ja, men det här med språket. Och du vet en sak som gör mig ledsen, som är inte så personlig med människor att göra. Det här med ett och en. Svenskans ett och en. Ja, man försöker, visst är det en magisk liten uppfinning? Ja, man försöker, om det var bara ett bord eller en vad säger man, orange eller någonting, om det var det, men att det måste också stämma med färg och alla, vad säger man, adjectives och sånt. Och sen man kommer till sista ordet i meningen och inser, nej, jag har sagt ett, men jag skulle ha sagt en. Det om något kan ju vara väldigt, att man blir väldigt besviken på sig själv och modfälld och känna det här språket, skjut mig. Ja, och även, fast vad var det, förvirrad och förvånad. Även nu blandar jag ihop dem. De är ju lite olika. Det är problemet. Fast de låter ju väldigt lika. Ja, så ofta så är jag lite förvirrad och förvånad. För jag vet inte vilken jag vet vad jag menar, men jag vet inte vad rätt ord är. Så jag använder båda två. Oftast gör jag det. Det är i och för sig ett bra sätt att komma runt det. Det är snacka om att ha verktyg då att klara sig i språket. Men det betyder att jag fortfarande inte vet vilken jag vet. Du är fortfarande lite förvirrad. Eller förvånad. Det är ingen som vet. Det kan vara båda. Ja, du. Men hur som helst, det här är ju bara en liten kort berättelse om hur det var för dig att komma in i svensk kultur. Ja. För det finns ju hur mycket som helst. Hur många olika aspekter som helst. Nu har vi pratat om språket. Och det är ju en viktig del, både i en kultur och i ett samhälle. Men det finns ju många andra aspekter också, eller hur? Ja, precis. Och jag har ju läst kommunikation och vet att i en kommunikation så är det ju bara en liten procent egentligen som handlar om vilka ord man använder. Annars så är det ju
kroppsspråk, det är ton, det är vart du tittar, vart du inte tittar och så vidare och så vidare. Och det där är ju också olika mellan olika kulturer. Ja. Så att det är ju en resa, verkligen, att ta sig in i en annan kultur. Ja. Just det. Kommer du ihåg den gången vi satt på din balkong med några andra och någon sa till mig, Jackie, vill du ha glass? Kommer du ihåg den gången? Och jag svarade ja. Och sen kom du förbi med glassen och försökte ge mig. Jag sa, men vad gör du? Du vet att jag är laktosintolerant. Jag vill inte ha glass. Men du sa du vill ha det. Jag sa, nej, jag sa jag vill ha glas. No! Svenskan är elak. Svenskan är riktigt elak. Oh no. Ja, du förstår. Och precis, och då sa ju du ändå, eller du trodde ju att du sa. För jag hör, när de sa glass så tänkte jag sånt. Jag hade bilden i mitt huvud. Och nu ska vi också komma ihåg att på engelska som är ditt modersmål så heter ju det där glass, eller glass. Det är fruktansvärt nära svenskans glass. Ja, hela tiden. Så det är sådana som, om man pratar besviken, det är sådana som gör mig besviken. Ja. För egentligen vet jag skillnaden. Men ibland är det som att hjärnan bara säger, men testa det här ordet. Och ibland blir det jättebra. Ja, ibland. Men och ibland blir det katastrof. Nej, men så är det ju. Ja, det är ju, men det är ju sant. Det finns ju massa olika aspekter av det här att komma in i en ny kultur. Och i de kommande poddavsnitten så ska vi få möta olika människor. Precis. Som berättar utifrån lite olika perspektiv. Hur det har varit för dem att antingen resa in i svensk kultur, metaforiskt resa in i svensk kultur. Ja. Eller svenskar som på något vis har, man kanske inte ska säga rest från svensk kultur, men åtminstone vidgat sin kulturella förståelse från bara den svenska. Precis, så byggd kanske. Precis. Det kommer att bli väldigt spännande. Jag ser fram emot detta. Ja, men jag med. Men vi ska, som sagt, vi ska inte avslöja för mycket. För att man måste komma tillbaka. Lyssna på podden. Precis. Man kan ju titta på podden också. Yes, det kommer att vara uppe på YouTube. Jag har inte sagt, hade jag sagt det? Att vi gör samarbete med bilder. Så det kommer att vara uppe på deras hemsida men också på en annan kanal som jag tror just nu heter Berätta. Just det. Precis. Över kulturgränserna. Ja. Och sen tänkte vi lägga ut den på verkliga podd, typ audiopodd. Woho! På Spotify och sånt. Mycket bra. Så man kan välja lite. Ja. Vart man vill lyssna / titta. Precis. / både och. Och tanken är att det ska första avsnittet ska ut i höst. Ja. Och sen då om man vill veta mer om det här med CQ eller kulturell intelligens och de olika kompetenserna. Ja. Kan man googla? Det kan man alltid göra. Yes. Det är fint. Men man kan ju också gå en studiecirkel. Ja. Och det kommer komma mer information om. Så det får man helt enkelt bara sitta och vänta lite på. Man får ha lite is i magen. Ja, men en sak med studiecirkeln också. Det är inte bara en studiecirkel där vi sitter och lär oss saker. Eller någon säger, så här måste ni göra. Lite tanken där, vi vill ha både svenska och nysvenska i gruppen. Som kan vara som en stöd till varandra. Just det. I gruppen. Så att när vi går igenom saker och förhoppningsvis delar berättelser, att det kan vara en trygg plats också. Och vi förstår varandra där i gruppen, men också att man kan gå ut i sina kontexter. Just det. Och använda de här verktygen och kanske eventuellt hjälpa andra. Just det, precis. För hela syftet, både med podden och med studiecirkeln, är ju att öka folks kulturella förmåga. Precis. Att mötas över kulturgränser. Precis. Vilket ju i förlängningen förhoppningsvis blir väldigt, väldigt positivt för individen, absolut, men också tänker jag för samhället i stort. Precis. Om vi är 2 miljoner plus x antal nästa generation och asylsökande som lever och bor i detta land med 10 miljoner totalt invånare. Så någonstans måste vi ju lära oss det här. Att förstå varandra. Ja,
för att kunna mötas och inte bli, precis som du nämnde, att inte bli bitter eller bli arg på varandra eller tycka att folk är dumma i huvudet. Ja. Det finns ju folk som är dumma i huvudet, men de flesta är ju faktiskt inte det. Ja, det har jag lärt mig också. Till exempel, om vi var i USA till exempel, jag skulle inte försöka, tror inte är en bra idé, bjuda in till någon som är med, vad heter det, KKK, in till gruppen. Det är inte en bra idé. De har väldigt starka åsikter. Just det, starka rasistiska åsikter, Ja. ska vi säga. Ja. Men det är mer riktat till folk som är intresserade. Jag kanske tycker det är lite läskigt, men på något sätt känner det ska vara intressant. Eller jag vet inte exakt hur jag ska ta mig in i en annan kultur och så. Både från svenska och ni-svenskar. Ja. Man får testa lite helt enkelt. Ja. Just det. För det är en paradigmskifte som vi försöker få fram. Just det, att man på ett sätt lite grann, när vi pratar om det här med olika perspektiv. Ja. Jag tror att det blir bra. Jag tror det blir riktigt bra. Ja, alltså. det kan bli spännande. Jag tror att det behövs. Ja. Kanon. Ja, ska vi säga så för idag? Ja. Vill du lägga till något? Det är inte klockan 11, men jag känner att jag kanske behöver ta en liten svensk paus. Ja, jag har tvingat dig att prata svenska nu. Nej, det är inte det. Nej, du har faktiskt valt själv. Ja. Det är ju faktiskt ditt val att köra på svenska. Ja, men jag inser att min hjärna börjar säga Stjärna i svensk himlen. vi kan väl kasta ut lite ord nu som kanske inte Det passar. är nu det börjar bli roligt. Det är nu det borde finnas en efterpodd. Det ska vi inte spela in, nej. Nästa gång. Mm. Ja, men superkul. Vi säger tack för idag. Ja. Och på återhörande. Förvånad, förvirrad, ingen som vet. Vi kör. Tack Magdalena.